Ja, men för du träffar ändå Samir när ni dansar i Let's Dance. Mm. Och nu, ni hänger mycket. Bor ni ihop nu eller? Jag tycker jag ser dig på hans Insta-story hela tiden hemma hos honom. Ja, men vi bor mest hemma hos honom. Ja, men, så är det. Men vi har inte flyttat ihop. Vi du har fortfarande en lägenhet. Ja, det här. Någonstans. Ja. Men du är ju inte där liksom så mycket. Nej, men det blir ju så. Alltså, vi är vuxna människor. Då är det klart att man startar ett liv tillsammans liksom. Man vill... Alltså man har ett kylskåp tillsammans och man har en säng och man har... Alltså man vill inte sova liksom. Ensam. Nej men älskar du, gå hem och lägga mig, vi ses imorgon. Alltså det skulle göra det hända liksom. Det är klart att vi har sovit hemma hos mig också. Men han har större lägenhet och då blir det liksom så här automatiskt att vi hamnar hemma hos honom. Ja. Har ni nu funderingar på att flytta ihop ändå? Ja alltså nej men vi har inte pratat om det. Nej. Alltså riktigt. Jag tror att båda två nu har varit så här... Vi vet att vi vill vara med varandra och sen ska vi göra Mello och det är så mycket som händer. Så det här att bara, ska vi packa ihop alla våra grejer och starta, alltså köpa en... Nej. Och sen är bostadsmarknaden så himla dålig nu så man vill inte sälja sin lägenhet. Men det är också, jag tänker ju rent ekonomiskt att betala två hyror. Ja, så, alltså det är klart, men han betalar ju för sig och jag betalar för mig. Som att vi liksom skulle dejta liksom, eller inte bo tillsammans. Det går faktiskt ganska bra. Nej, det här men var inte så roligt. Ja, men den här. Här är det, 26 grader och sol i mina solglasögon. Men den här har han lagt ut på sin Insta, så är det väl? Ja, det har han säkert. Det är ingen bild som ingen har sett. Men alltså, jag har inte så roliga bilder på honom. Är ni så här